Vi vet att många har kämpat 2020 och det har varit ett oförglömligt men utmanande år. För oss har det varit ett framgångsrikt år, pandemier till trots, och det är vi ödmjukt tacksamma över. Under 2021 så kommer vi jobba vidare med det vi brinner för, som vi vet att många behöver hjälp med, pandemier till trots. För oss handlar det om lösningar som överbryggar avstånd och sammankopplar människor med maskiner och maskiner med andra maskiner. Genom att säkert överbrygga avstånd så vill vi bidra till möjligheterna att säkert sköta sina uppgifter och arbeten på distans. För även om det behövs redan under pandemier så kommer det också långsiktigt att vara ett steg till ett hållbarare samhälle med färre resor och mindre klimatavtryck. Det här tror vi kommer vara det som präglar 2021 och vi hoppas att vi får hjälpa dig vidare under nästa år. Tills vi ses igen, ta hand om dig. Ha en god jul och ett gott nytt år.